Thank you.
Şu salonu. Yes. Hello. Hello. Vem är jag pratar med? Ja, tjena. Jag är ju ute. Jag tror Linus är hemma. Jag vet inte. Kan inte du kolla? Nej men, är ni hemma hos mamma? Har ni inte telefonnummer till mamma? Är ni hemma hos mamma? Är ni inte hemma? Kan du inte ta numret till mamma? Nej, jag kanske inte kan nu, känner jag. Ja men, ja. Jag kan ju inte ha hans nummer utan till heller. Men jag är ute. Jag kan inte den utan till, men jag har den i min mobil. Nej. Ja, tror jag. Kan jag väl säkert göra. Ja, hej då. Kom, jag kör till. Jag ska bara gå under din hand, jag ska bara springa till det. Tror du också.
Thank you.
visst, men jag skulle inte klaga över det. Nej, men hon har det alltid. Och du vet, jag har ju det här, vet. Jag har ju det här, och jag har ju... Jag stod i kompan och sen fixade och sen så gick jag bak.